Prins Daniel, 50, har länge fascinerat allmänheten med sin bakgrund som personlig tränare och entreprenör. Hans offentliga framtoning präglas av eftertänksamhet och vänlighet, men som med alla offentliga personer finns det mer under ytan än vad som syns vid första anblicken. Bakom kulisserna döljer sig en mångfacetterad personlighet som få känner till. Trots sin roll i rampljuset har prins Daniel lyckats behålla delar av sitt privatliv utom synhåll för allmänheten, vilket väcker nyfikenhet kring vem han egentligen är bortom de officiella pliktärna och ceremonierna. Och nu får vi en unik inblick i just detta. Prins Daniel, uppvuxen i ett kedjehus i Ockelbo, var tidigt en idrottsentusiast. Hans barndomsvänner kallade honom Bandybulan, på grund av hans skicklighet på isen. Daniel visade exceptionell snabbhet och uthållighet när han spelade bandy och hockey i skolan. Som vuxen har prinsen fortsatt att främja sitt sportintresse. År 2016 grundade han och kronprinsessan Victoria, 47, organisationen Generation PEP. Syftet är att uppmuntra barn och ungdomar till fysisk aktivitet. För att stärka Generation PEP rekryterade prinsen Carolina Klyft, 41, den tidigare friidrottaren med flera VM och OS-guld i bagaget. Klyft, som är trebarnsmamma, delar prinsens brinnande passion för rörelse och motion. Nu berättar Carolina Klyft om det givande samarbetet med prins Daniel. Prins Daniel och jag jobbar en del tillsammans. Kronprinsessan har ju en mängd andra uppdrag så det blir inte lika mycket. De är oerhört engagerade vilket är inspirerande. Prins Daniel träffar jag ganska ofta. Han är en väldigt klok och rolig person att jobba ihop med, säger Carolina Klyft till Femina, rapporterar Svensk Damtidning. Carolina Klyft har även berättat att hon och prins Daniel ibland tar pauser för att röra på sig tillsammans. Samarbetet med den tidigare idrottskvinnan och kungligheten är med andra ord riktigt gott. I söndags syntes de båda när det var dags för pepdagen i Hagaparken dit prins Daniel också tog med sig sonen prins Oscar, 8.